jag säga att jag lever. Förlåt för att jag inte skrivit på länge, men det är för att jag varit borta och inte haft tillgång från data till datan förrän nu. Men nu är jag hemma hos Mikaela. Det är ungefärsflickan. Och jag ska sova här. Så nu vill jag bara säga att jag, lever. Och att det inte är så bra bild just nu, men kanske kan ta en ficklampa. Jag kanske inte ser mig lite bättre. Varför jag pratar så tyst är för att jag ska sova i samma rum som mitt hela. Och min storbror. Jag är osminkad just nu, så jag kanske inte ser så bra ut just nu, men jag vill bara säga att om cirka 15 minuter så fyller jag